Helsingborg som spelar från höger i bild i sina röda tröjor, blåa byxor. Godsway är snabb. Men Per Hansson läser spelet. Vad kan VD göra? Han skjuter från långt håll och VD gör inte mål. Men oj vad nära det. Oj vad nära det är att Falkenberg tar ledningen och Kalle VD tar ett jättekliv i den här brödra kampen. Den här situationen. Först är det Godsway som visar snabbhet. Per Hansson är kvickt ute men får ju inte undan bollen riktigt. Utsida kommer kraft. Här Larsson släpper den vidare. Det blir ett ypperligt läge. Mitt i straffområdet för Anton Wede. Bröderna har haft varsin möjlighet. Det där är ett jätteläge. Godsway, som sagt, han är väldigt kvick. Han är oerhört snabb. Och han skapar sig ett läge. Hellstrup Jensen kommer som en räddande ängel för Helsingborg. Men oj vad snabb han var första stegen. Godsway har ställt till bekymmer vid ett par, tre tillfällen redan. Sätt istället Bojanic mot Jordan Larsson. Och här kommer läget för VD! Och VD på nytt! Och då träffar han underkant ribban. Men vilken räddning av Otto Martler i första läget. Och vilket rasande snabbt Helsingborgs anfall. Bojanic och Otto Martler. Bästa sekvensen i matchen. Bästa målvaktsräddningen. Och det är fortsatt så att det är en VD som är närmast att måla. Först i läget och sen titta andra möjligheter. Visserligen kommer han lite grann ur vinkel. Men det är öppen bur. Falkenberg spelare in i målområdet. Och det är 1-0! Nej, det är det inte. Hamlin blåser för frispark. När Tobias Karlsson går upp och knoppar in den. Så blåser Hamlin. Vi tittar. Vad blåser han för? På vem? På vem blåser han? Är det för att Svensson står framme vid Hansson? Här kommer Simovic och vänder han bort första. Här kommer Simovic ur vinkel mot Jordan Larsson. Och Jordan Larsson provar ett kortspark. Och det hade ju varit och sätta ett avtryck om han hade gjort sitt första allsvenska mål via en konstpark. Han hoppade in vid 9 tillfällen förra säsongen, Jordan Larsson, utan att måla. Det VD håller i, går på eget avslut, inte i mål! Nätet rasslar på fel sida. Anton VD. Som gjorde 30 allsvenska matcher för Falkenberg. Här Bojanic. Och så nästa möjlighet. För Ramadan som försöker sig på en dragning. På väg att skaffa sig lite yta. Då vaknar publiken på nytt. Den där vändningen. Och lysande av Ramadan.